guys. Hur är läget nu, va? Hörs det så bra? Jag tror det här är jättelågt. Det är faktiskt en låt jag har gjort för i tiden. Ja, nu stänger vi av. Så. Sådär, sådär. Discolampan har Claes. Det är hans egendom. Han har tagit patent på den jäveln nu, vet du. Han tog patent på discolampan. Den jäveln. Den jäveln. Nu ska vi se. Nu gör vi så här. Konstigt, jag trodde, jag hade jättelågt verkligen, så jag trodde det bara var i bakgrunden. Någon inställning. Ska vi se, så. Ja, precis. Ta patent bara för att jävlas. Tjena Slobban, tjena Lasse, tjena Hans Martin. Ola, tjena. Gött gäng. Gött gäng, det är vad det är. Hur ska vi köra idag då? Vilken ordning kör vi? Vi bara kör. Det brukar bli bra. När man bara kör. Tjena Forsén. Hur är läget? Panik. Det låter inte bra. Oj. Fan, när jag plockade fram boxarna idag så kände jag verkligen att det här är ganska roliga boxar idag. Hoppas på dig Jonas, du har väl ganska bra lag, va? Vad fan tog du? Kings och... Ja, vad tog du med? Mr. Jonas Hetfield, Colorado. Ja. Potentialen finns absolut. Absolut. Ska vi se. Så. Som vanligt så kör vi lite bonuskort sen. Och om det är någon som skulle råka nolla, så får man ändå en spot till det här extra, vad ska vi kalla det? En extra chans i slutet av månaden. Det sparas ju. Jag tror vi kommer köra så att typ 3 vinner eller något. Så det finns bra potential till att vinna något. Och där kör vi lite roligare grejer, tänkte jag. Behöver få slut på alla de här bonuskorten nämligen. Va? Grattis Bomba Byggmark. Han fyller år. Byggmark. Vem är det? Eller är jag som är dum? Bygghammar eller? Eller vad menar du? Skidåkaren? Heter inte han Byggmark? 1, 2, 3, 4. Har jag här? 5, 6, 7, 8, 9. Det är mycket, mycket. Hej, kom och hjälp med kort. Men vi får köra på det. Så gör vi. Då ska vi se mina vänner. Vi ska... dra igång. Nu tänkte jag. Vi gör så. Vi börjar med lite smått. Med de här paketen. Update-paketen. Kanske kan finnas något riktigt trevligt i dem. Vem vet.
Jag har ingen aning vad det ligger i de här. Det här är väl ett basekort tror jag. Misstänker jag. Atlanta Thrashers. Oj, trevligt. Det var ett till kort bakom. Det var också base. Vi börjar faktiskt med en auto till Sharks. På Jeff Gilson. Jeff Gilson, San Jose Sharks. Och sen en redemption. Jag räknar, det, man får den, Detroit. Men jag räknar inte bort det i spelet på den. Här har vi en rookie till Chicago. Parkhurst rookie, Tyler Arnason, tror jag det står. Tyler Arnason. Jävligt snygga de här gamla Parkhurst-korten. Chicago alltså, plockar den. Trevligt paket för 20 spänn, en auto. Får man sånt för 20 kronor, då köper jag allihop. Base och base. Och... vad är det här? Är det något base, va? Ja, base. Och sån redemption skickar vi med. Vi har rookie-kort till Minnesota Wild på Tony Virta. Tony Virta. Minnesota Wild. Per lag, Christian. Allting är ju per lag hela tiden. Två basekort. Och vad vi är här för kul. Någon form av Between the Pipes. Det kanske också är en basekort. Det är väl någon som samlar på Fizet. Nej, jag vet inte. Jag lägger den i hithögen. Men man räknas inte bort ur spelet. Sen har vi Alexei Yashin. Någon form av redemption i påhitt de hade back in the days. Och base. Pension. Ah, ja, självklart, Christian. Självklart. En spot per lag har man alltid. Basekort. Oj, kolla. Vi får en autograf till, tror jag. Oj, guldpenna. Fan, det var länge. Jag vet inte om jag sätter på så gamla kort. Vad står det? Camille Piros till Winnipeg Jets, plockar han. Winnipeg Jets. Jajamän, Peter. Vi började med de här vanliga... update series kallas de. Det är ju såna här update basekort om jag förstår rätt. Nej, vilket jävla flyt vi har, gubbar. Winnipeg Jets och Danny Heatley autograf. Det där är ju faktiskt rätt sjukt. Totalt kostade de där fem paketen 100 spänn. Och vi fick 3 autografer. Det får ju ses som en succé. De kostar 21 spänn ett sånt pack. Ja, trevligt. Vi fortsätter. Jag tänkte vi kör Millennium Signature här nu då. 5 stycken. Fem styck. En garanterad auto i dessa. En garanterad auto. Det är nu vi vill ha, Mr. Wayne. Ja, trevlig start här också. Vi får Ray Bourque, 1000xare, till Boston Bruins.
Och vi har en gold auto till Islanders. Marius Czerkawski. Marius Czerkawski. Mr. Gold. Och lite base. Jag vet faktiskt inte, Jonas. Det här är de enda jag egentligen inte kunde räkna ut procentuellt. Jag tror att det är Kings på i dem. Herregud vad den här satt. Den satt klistrade. Vad fasen. Herregud. Jag har svält. Ja, man vet att det skulle kunna vara Blues kanske. Nej. Här har vi Arizona Coyotes. Autograf på Teppo Numminen. Arizona Coyotes. Teppo Numminen. Trevligt. Trevligt, trevligt. Det är rätt sjukt. Vi har inte knappt börjat. Vi har 5 autos. Jag gillar det, jag gillar det. Hallå Robert, fan det var länge sedan du var här. Trevligt att du är tillbaka. Kolla läget. Bonus! Tim Connolly, New York Islanders. En ruby. Numrerad till 1000. 1000. Och vi har auto Sean Donovan till Colorado Avalanche. Colorado Avalanche. Sean med SH alltså. God gubbe. En god gubbe. Ja, det är bra Robert. Får ju skynda sig. Sean Donovan. Oj, vi har en guldauto på gång. Utan bonus. Vad kan det betyda? Kan det vara något bra? Ja då. Klart godkänt. Florida Panthers och Rob Niedermeyer. Gold. Goldy gold. Modano, ja han har varit coolt. Men jag har för mig att han var en Redemption Modano. Jag tror vi drog honom en annan gång. Och han hade inte signat den. Skrev de till svar. Sista auton i de här då är Sharks. Får sin andra autograf. Ron Sutter. Ron Sutter. De här kostar 65 spänn, en sån här rackare med en garanterad auto, Robert. Så. Vi fortsätter. Nu går vi på 13-14 Contenders. Här i ska vi ha 2 garanterade autos, som jag minns rätt. Ganska roliga. Bra, bra rookie-år kallar vi det. 13-14. Bra rookie var det. Ja, det är bra Robert. Jag har köpt upp hela världens lager på de här jäklarna. Tror jag i alla fall. Om det inte ligger något i någon liten gömma. Okej. Okay. Tydligen så ska vi få en redemption. Som autograf. Vi tar väl den andra först. Den andra är på Craig Smith till Nashville Predators. Craig Smith. Ja, det här är ju en blaster då.
Och en redemption på Drew Shore. Drew Shore, ska vi se om den är Florida. Drew Shore. Jajamän, Florida Panthers. De här redemptions går ju att plocka ut, så det får jättegärna vara en Gretzky eller Lemieux. Florida Panthers, Drew Shore. Och nummer två. Hoppas du menar mig. Då blir jag gladare. Okej. Första auton här är till Winnipeg Jets. Det är på Michael Hutchinson. NHL Inc. Och. Ah, snyggt. Rangers och Jesper Fast. New York Rangers. Rookie Auto, Jesper Fast. Den auton är inte vacker alltså. Ser ut som man skriver fan typ. Snyggt! Vad fasen kör vi nu då? Nu är det fritt fram här. Jag tänkte... Vad tänker jag? Den kanske? Ganska roligt. Aldrig öppnat. För. Jag har aldrig öppnat en 0607 Between the Pipes Hobbybox. Det kan ju bara bli spännande. Bara målvakter i den här rackaren. Bara målisar. Tycker det är jäkligt konstigt att de här finns kvar alltså. På marknaden. Fortfarande. De är ju riktigt roliga för det priset alltså. Ja, då kör vi. Heja Sverige. Ingen aning vad detta är för skoj i de här. Ja, snygga basekort i alla fall. Very beautiful. Är det ens basekort? Ja, det är det. Jag får kolla igenom detta vad som är basekort och inte. 1923. Jag måste kolla upp den här snabbt om det är ett basekort. Det ser inte ut så. Kan det vara ett basekort? 123 Jeff Glass. Ber om ursäkt. Det är min första gång. 1, 2, 3 Jeff Glass. Ja, det är basekort. Då vet vi hur det funkar i de här. ITG gjorde ju alltid så att de hade liksom ett base-set som var olika. Alla kort såg inte likadana ut. Typ här. Skitsnygga ju. Här har vi en träff i alla fall. Oh, vad är det här för roligt? Between the Pipes Tandems. Dominic Hasek och Grant Fuhr. Och den går till Buffalo Sabres. Buffalo Sabres plockar den. Ge mig. Du får vara med och kriga. Jag tror det är Dennis Eklund som hade Buffalo. Idag. Dennis Oakenhill. Basepack. Baspaket. Vi gillar inte baspaket.
Det känns verkligen som vi kommer dra en riktigt rolig auto i den här alltså. Ja, oh, snyggt. Pittsburgh Penguins. Marc-André Fleury. Very beautiful card. Hoppas inte ni har så bråttom, för jag tycker det är kul att kolla upp lite kort här. Och det här är faktiskt silverparallell på den till och med. Numrerad till 100x. Bäcket värde 25 dollar. 25 dollar. I like it. I like it very much. Base. Base. Inga mer base nu. Oj jävlar vad dum i huvudet jag var just nu. Jag trodde det var en redemption. BAM! Holy shit! Martin Brodeur, double memorabilia. Martin Brodeur, New Jersey Devils. Fan vad trevligt. New Jersey. Snyggt, eller vadå? Och jävlar, den är numrerad till 40x. 50 dollar BV. I will be damned. Vi har knappt börjat boxen. Trevligt. En bra dag idag. Här har vi en till. Tandems. LA. Nej, vänta, den, förlåt. Jag ska inte... Nej, St. Louis Blues. St. Louis Blues, Tandems, Chuck Plante och Glenn Hall. Chuck Plante, Glenn Hall. Oj, oj. Devils alltså. Rockar fett. Devils rockar fett. Den här kanske jag får ta in lite fler av. Tog bara två. Det är också base. Bara base, bara base. Jag tror tandemsporten också var base faktiskt när jag tittar nu. Men vi kör dem som hits, de är ju roliga. Åh, vad är det här för coolt? Forgotten Franchises. Detroit Falcons. Forgotten Franchises. Aldrig talas om typ Detroit Falcons. Vad fan, blev de något annat lag sen eller? For the Red Wings. Okej. Okay. Detroit Red Wings går den här till. Detroit Forgotten Franchises. Med en halvgammel gubbe. Och sen har vi Montreal Canadiens. Gump, Worsley och Rogge Vachon. De här hörde vi faktiskt i base-setet såg jag. Så jag kommer inte räkna bort räkna dem som en hit. Men ni får dem ändå. De var jävligt snygga nu. Basepack. Ge oss en auto här nu då för fan. Det är det vi vill ha ju. Och så får vi mera base. Bu. Kom igen. Kom igen nu. Inga jäkla base. Oh, snygg. Det måste vara Chicago då. Ed Belfour och Dominik Hasek.
Ja, Chicago. Där ja. Vem är det då? Vem är du? Trevor Can. Där står det. Trevor Can. Trevor Can Auto. Ska vi söka upp honom. Fukufuji. Trevor Can går till Colorado Avalanche. Autografen alltså. Signat Kanji Style. Vad gör vi med den då om vi drar den? Var hör han någonstans? Till vilket lag? Base va? Ja. Base. LA Kings, varför då? Vad menar ni? Nu vet jag inte vad ni skriver om. Här har vi en träff till Rangers. Ed Giacomin och John Davidson. Ah, okej, okay, då är jag med vad ni menar, pratar om. Jo, vi har redan dragit den mest, men Peter. En silver på Marc-André Fleury. Här har vi Forgotten Franchises. Och det är... Det är Hamilton Tigers. Hamilton Tigers. Ska vi se, vad fasen är det för lag? Nu är vi långt bak i tiden här alltså. Hamilton Tigers blev sedan... startade dagarna och köpte New York. Egentligen ingenting, så den får vi slumpa mellan samtliga deltagare. Då gör vi det direkt. Ska vi se, gör vi så. En, två, tre. Den går till Detroit Red Wings. Red Wings vinner. Alltså en, vad hette de? Hamilton Tigers. Hamiltons tigrar. Flyers, Bernie Perron och Doug Fevel. Philadelphia Flyers. Mera, mera, mera. Det måste finnas i alla fall en jersey eller auto till, tycker jag. Nej, det är bara base igen. Skrutt i bang bang. Skrutt i bang bang. Kanske inte ska klaga, vi har fått två bra träffar i alla fall. Billy Smith och Chico Resch. Chico Resch. Den går till Islanders. Islanders. Laggare. Laggare för fler eller? Och sista packet är också base. Ja, okej då. Två hits som egentligen är något att... Ja, tre som är okej. Okay. Så.
Vi fortsätter med Limited. Inte med i breaket Dennis, men kanske någon som vill plocka en egen sen. We shall see. We shall see. 12-13, Limited. På ingång. Ganska intressant box. Tycker jag allt. Bara hits, inga basekort. Och är det basekort så är de numrerade i alla fall. Okej, okay, första är på Columbus Blue Jackets, Jack Johnson. Numrerad till 299 Jack Johnson. Och varför inte lite mer Danny Heatley, Minnesota Wild. 299 XR också. Jag är nästan säker på att detta är basekorten. Danny Heatley. Oj, häftigt. Boston Bruins. Limited Phenoms. 299 XR. Max Sauvy. Max Sauvy. Och oh wow, häftig. Numera till 49 Monikers till Ottawa Senators, Craig Anderson. Nummer 17 av 49. Ja, läcker. Vad får vi mer då? Rangers Limited. Vad står det? En jersey. Brandon Dubinsky. New York Rangers. Och vad har vi här? Back to the Future. St. Louis Blues. Det är Jake Allen på ena sidan. Back to the Future. Och baksidan, Curtis Joseph. Den är numrerad till 199. St. Louis Blues. Och sista kortet är en Captains. Numrerad till 199. Montreal. Det är Brian Gianta. Brian Gianta. Vad gör vi då? Loggan på Dubinsky. Oj då! Oj då, oj då. Vaket, jag ber om ursäkt. Bra Lasse. Den är faktiskt till Columbus Blue Jackets, Brandon Dubinsky. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt att jag missade det. Bra jobbat grabbar. Tur jag har er. Då är vi oss på Leaf Metal 15-16. Här i skall vi hava 5 autografer. Och vill vi ha tårar av lycka så är det Buffalo idag, så får Hans Martin muta någon för att stjäla korten tillbaks. Eller för att få korten. Vi ska börja med, ja, jag ska ta fram de jag inte vet vart de hör hemma. Första kortet får du en liten, ett litet förlåt från mig tror jag. Numrerad till 3. New York Rangers, Ty Ronning. En 3X-are alltså, trevligt. Ty Ronning. One out of three. Trevlig start, trevlig start.
Har vi här då? Åh jävlar! En ännu yngre grabb. Den här kommer faktiskt... Kommer gå mellan samtliga deltagare. Det är en 7-exare. Nummer 1 till 7, Jake Krisky. Jake Krisky Black kanske den heter. Nummer 1 till 7. Bam. Jävlar. Lågnumrerat. Gillar vi. Ska vi tävla om? Ska vi tävla om? En. Två. Tre. Smash. Den går till Arizona Coyotes. Plockar den numrerad till 7 auto. Icke fel. Icke fel. Och... Vi ska hava mer. Vi har en till random. Detta är en base auto på Nolan Vulcan. Nolan Vulcan. Han har inte draftats än vad jag kan se. Så den får vi tävla om. I 20. En, två, tre. Okej. Även den hamnar hos Arizona Coyotes. Det är någon som har tur med randoms idag. Oh my god. Wow. Holy shit, nu kommer något riktigt vackert. Jag kan till och med offra mig och ta den här sen. Men först ska vi ha ett också fint kort. Som hamnar hos Edmonton Oilers. Tyler Benson. Edmonton Oilers, Tyler Benson. Numrerad till 25. Och wow, vilket jävla kort. Grattis till den som tog det här laget. New Jersey Devils. Immortals Auto på Martin Broder. Och det här är en sån här svart jävel, så att vi har en 2-exare. Bam! Martin Brodeur, nummer 1 till 2. New Jersey. Så får de gärna se ut. Så sjukt snygga också. Yes, grattis, grattis. New Jersey Devils. Jag ska faktiskt börja och köra lite på en sån här topplista. Jag scannar in de lite finare korten vi drar. Det är kul att följa. Kul att följa, måste jag säga. Jag gjorde det en gång, men sen glömde jag av det och sen bara försvann. Då kör vi! Portfolio! Portfolio. Carolina Hurricanes, Rod Brindamore. Wire photo. Carolinas hurrikaner. Ah, broder. Två stycken riktigt trevliga broder träffar. Så nästa break blir Devils svindyrt nu helt plötsligt. Nick Ritchie, rookie phenom till Anaheim Ducks. Anaheim Ducks.
Kom igen nu då, ge oss något riktigt trevligt portfolio. Blues, en rookie phenom, sån här high series på Colton Pareko. Colton Pareko. Det är inte färdigt än, Christian. Det är portfolio och volt som Oilers är som bäst. Så so don't be sad. Be a happy panda. Vancouver, rookie phenom, Jake Virtanen. Jake Virtanen. Här har vi Pittsburgh, rookie phenom, wire photo på Matt Murray. Matty Murray. Flyers, Shane Gostisbehere, wire photo. Shane Gostisbehere, Philadelphia. Calgary går åt helvete, Thomas. Än så länge, inte en träff. Det är bedrövligt. Ah! När man talar om trollen. Rookie phenom, Sam Bennett. Tunga rätt i mun, pojka. Det brukar vara så konstigt nog. Här har vi Vancouver, Jake Virtanen, rookie phenom, wire photo. Jake Virtanen. Oh my god. Oh my god. Det är en patch. Okej, vi har Winnipeg Jets, Nikolaj Ehlers, rookie phenom. And Oskar Lindberg, Rangers, rookie phenom. Flyers, Philadelphia Flyers, Bobby Clark, wire photo. Jag tror det, Patrik. Jag tror det är en 13x-are på ingång. Sen har vi Colton Pareko, rookie phenom, Blues. Islanders, rookie phenom, auto på Shane Prince. Shane Prince giver en auto till Island. Islandish. Mark Scheifele, Winnipeg. Winnipegs. Sen har vi Arizona och Max Domi, rookie phenom, wire photo. Trevligt, vi har en rookie phenom på Connor McDavid. Mr. Connor McDavid är ju aldrig fel att träffa. Sen har vi Carey Price, Montreal. Snyggt, en portfolio, en sån black and white art card, Detroit, Dylan Larkin. McDavid, har du där, rookie phenom. Han är mäktig lite. Och sista pack. Giv för oss
Flyers, Taylor Lair. Rookie fina. Då ska vi se, då ska vi se vad vi har att få i denna. Trevligt. Det är en träff till Florida Panthers. Roberto Luongo. Nummer 1-13. Det är nog en fight strap. För det är ingen jersey. Det där måste vara en fight strap från Roberto Luongo. Premium Series Gold. Trevligt. Nice. Nice one. Och så ska vi då avrunda. Ett stycke Vault. Jag kommer vara så ledsen när de här tar slut sen. Vault. Det är någonting speciellt med att dra gamla kort som i en box. Okej, okay. Oh, nice. Vi har Roberto Luongo igen till Florida. Det är faktiskt en The Mask Gold. Och de här var väldigt, väldigt ovanliga back in the days. Florida alltså. Rocka fett. Rocka fett. Sedan har vi en random på ingång. Mellan Toronto och Detroit. Det är en on the move på Curtis Joseph. On the move. Toronto och Detroit ska få tävla om den. Toronto ska få första platsen här nu. Enna. Ska vi se så. Tor det. Högst upp efter tre omgångar vinner. Den hamnar hos Detroit Red Wings. Detroit wins. This one. Också riktigt snyggt kort. Och fan vad snygga de är. Den här är riktigt cool faktiskt. Boston Bruins. Cam Neely och Milan Lucic. Hero and Prospect. Double jersey. Boston Bruins. Trevlig. Nummer 1-30. 1/30. Och varför inte? Den här killen är ju också rätt okej hockeyspelare. Colorado Avalanche. Joe Sakic. Trophy winners. Han är också rätt OK. Och vi har loss. Boston Bruins. Captain C. Silver jersey på Joe Thornton. Boston Bruins. Boston De Bruins. Och den här är ju svår faktiskt. Den får vi kolla upp. Borde ju vara Flyers eller? Ser ut så på färgerna. Doug Fevel. Den är ju till Flyers. Philadelphia Flyers plockar han. Hard signed, är trevligt. Och när bollen har börjat rulla så fortsätter den. Jiri Dopita. Philadelphia Flyers autograf.
autografen. Okej, först har vi en auto på Fredrik Gauthier. Det är väl Toronto, va? Gauthier, Fredrik Gauthier. Har vi han? Ja, ni kommer förstå varför jag skrattar snart. Fredrik, där har vi han. Jajamän, Toronto Maple Leafs, Fredrik Gauthier. This is why I'm laughing. New Jersey Devils, Parkhurst Retro, Martin Brodeur. You hit the jackpot. You hit the jackpot, Devils. Och faktiskt en riktigt trevlig avslutning i form av Mats Sundin autograf. Mats Sundin hard signed auto från 0203. Snyggt. Så, då ska vi se, mina vänner. Då gör vi så här. Jag kör faktiskt så att alla som nollar idag kommer, alla bonuskorten kommer gå till de som nollar. Det är fyra lag. Då gör vi så här. Den som kommer högst upp plockar de tre. En Ruby på James Neal. En sån här gammal plåtbit på Sykora. Och Overtime på Cam Watkinson går till ettan. Tvåan plockar Kovalchuk, Shea Theodore och en goal på Steve Mason. Trean får en Johnny Goodrow och Chris Letang bonus. Och den som kommer fyra får Jonathan Taves och Curtis Lazar. En liten gratis bonus. Och de som nollade kommer ju faktiskt även få möjlighet till ganska trevliga vinster i slutet av månaden här. Så det är inte fy skam att nolla. Lycka till! Så blir det. Washington sist. Det är ju fan med skandal. Men hur som helst. Dallas Stars får dessa tre. In bonus. Vad har vi med? Tampa plockar Kovalchuk, Shea Theodore och en goal på Mason. Nej, jo, Steve Mason har det. Los Angeles får en Johnny Goodrow och en goal på Lee Tang. Och Tampa får Taves och Lazar. Bonus, bonus. Och då ska jag bara skriva ner vilka bonus som fortsätter till next time. Ja, precis, Lasse. Då ska vi se. Lyckades vi fylla det här fotobreket, eller? Vad hände med det? Ja då. Snyggt. Johan Lundahl steppar in och bara lägger smashen. Ska vi se. Johan Lundahl. Lundahl. Så. Tyvärr är det redan fullt, Dennis. I'm so sorry, man. I'm sorry, buddy. Så, ska jag bara ställa undan korten här så ska jag köra en random. Bonusbreaket är fyllt, Thomas, ja. Bort med basekort. Måste städa lite här bara. Så att det välter dem. Det är inte roligt. Base. Och kolla den här, vet du. Fy fan.
Grattis till den. 2xare på Martin Brodeur. Mycket hits, mycket hits. Ja, det gick bra faktiskt breaket idag tycker jag. Så, då ska vi se vad Johan gör nu. Nu får jag köra en random här snabbt då. Jag kommer göra det via telefonen. Och lägga upp, ska vi se det så. Och är det någon som vill plocka någon egen box så kan ni gärna fundera på det nu medan jag förbereder. Photo. Photo. Så. Ska vi se, det gör vi så. Då kör vi. Det är dags att randomisera. Photo. Här har vi dem. Spotsen, som vi kallar det. Och lagen ska slumpas. Gör vi så. Kopiera. Går in i en random. Grönt. Då kör vi en. Och vi kör två. Timestamp. Och så kör vi tredje. Lycka till. Bluff. Nu vet man egentligen inte vad som är bra här. Det är lite intressant. Där har vi era lag för detta bonusbreak ikväll då. Tackar. Så, ska vi ladda upp filmen. Alla ni som är med i det här extra breaket, nu lägger jag upp vilka lag ni har. Vi kan köra att man får några minuter på sig att byta. Typ. Vi kan köra till hel faktiskt, ni kan få 7 minuter på er så kan vi sitta och köta lite, har det gött. fan vill jag ha den då? Byten okej till 21. Så, nu är lagen uppe där. För er som vill se. Tre stycken foton lägger vi fram för att locka lite. Är det någon som är sugen på att plocka något eget idag? Jag vet, det är nära på lön, men kanske finns något intresse. Maybe, maybe. Vad för några menar du, Ola? Jag har missat vad du har skrivit. Ja just det, bra Christer. En artifacts master ska vi börja med.
Finally. Finally. Då ska vi se. Då har vi Christer som vill ha ett stycke artifacts. Blaster. Så. Då kör vi Christer. Lycka till. Ja, ah, nice Dennis. Vi tar den senare efter det här då. Ola skrev vi före och sen kör vi, får vi köra breaket innan då. Jag gillar det, jag gillar det, jag gillar det. Lycka till då Christer. Good luck my friend. Inga svenskar och inga autos. Colorado vill vi ha också, ja just det. Skrutt. Depression. Herregud. Där har vi i alla fall Lidström, base. Och Oliver Ekman Larsson, base. Depression. Nu så. Scott Hartnell, 399x-are. Artifacts Ruby. Inte en enda Colorado än, Christer. Var är Colorado liksom? Där! Paul Stastny. Och Milan Hejduk. En till då. Nej. Ja, det var snålt med träffar i de här alltså. Det är ju så med Blasters. Ibland, ibland. Och sista paketen. Sista paketen. Landeskog base. Bedrövligt Christer. Men tack ändå. Man måste våga för att vinna. Så, tack så mycket. Var det några byten än eller? Jag antar att det inte blir det. Sådär, sådär. Då, mina vänner, är klockan 21. Skriver vi stängt. Och vi ska öppna tre stycken såna här stora rackare. Så jag är tvungen att lägga undan dem lite snabbt. Så kör vi dem. Får ni hålla för öronen om ni har högtalare på. Lycka till allihop. Detta är då alltså tre stycken Stura Futtun på ingång. En team random. Oj, oj, oj. Riktigt trevlig start. Vi har Bernie Nichols till LA Kings. Bernie Nichols, LA Kings. Marcus Forsén, din gamla räv. Snyggt, bra spelare. Ganska snyggt kort också faktiskt tycker jag. Den första får vi vara nöjda med. Då ska vi... Oj, oj, oj. Vi har en smitare. Ett smit. Number two.
får gärna vara legender. Det har jag absolut inga problem med. Vi har Dan Girardi, New York Rangers. New York Rangers, Dan Girardi. Winter Classic tror jag det är, va? Kanske. Snyggt. Ja, han är inte dålig heller. Han är icke dålig. Grattis till den. Vem nu som fick den. Och ett sista försök då till Mirakel. Den jävla ludret. St. Louis Blues, Kevin Shattenkirk. Kevin Shattenkirk. Han är bra, jag erkänner. Kevin Shattenkirk, Blues. Trevligt, trevligt. Ja, tre stycken bra spelare faktiskt. Inga no-namers får man väl vara glad för här i livet. Så, vad fasen gör vi nu då, grabbar? Vad hade vi på tur? Vad hade vi på tur? Ola var först, vet jag. Han skulle ha fem stycken update series, heter de här. Fem stycken update series for Mr. Ola. Five pieces. Ska vi se. Update. Så gör vi. Och Ola ska ha dem. Så, då kör vi Ola. Önskar dig all lycka till. Hoppas vi på lite fler autos. Tydligen så finns de ju i alla fall. Har vi fått bevis på. Pascal Rome. Här har vi en sån här Ruby. BA Player Memorabilia Ruby på Jeff Daw. Den är numrerad till 200. Helt okej. Okay. Oh, nice. En rookie också. Det är på Lukas Krajicek. Lukas Krajicek. Jamie Ellison. Det är så mycket no-namers i de här första. Glenn Murray. Nej, det är några base grejs. Det var väl ett rent base pack. Jag vet inte om du vill ha dem där. Se till i så fall. Roloff liksom. Todd Roloff. Vem är du? Nu sitter det fast här, tror jag. Stefan Fizet. Stefan Fizet. Det är basekort.
Vill ha allt. Då blir det enkelt. Det är bra. Theo Fleury, Redemption och en Kim Jonsson, Parkhurst. Kom igen nu, en auto då. Oddsen var ju så bra. Ja då. Nu så. Vad har vi då? Där är ju han igen. Ja, det är en auto i alla fall. Camille Pirros. Camille Pirros. Och vad har vi här? Ja. Redemption och Baz. Redemption och Baz. Oj, vad är det här? The Masked, The Mask alltså. Snygg. Jan Nilika heter han. The Mask. Sjukt snygga kort. Och så har vi base bara. Tack så mycket Ola. Det är ganska roliga den här paketen faktiskt. Så, nu ska vi se då. Nu vill jag bläddra igen. Senil som han är. Hitteplats kan jag vara. Det är nu 5 sådana. Artifacts. Ett stycke Anthology Box. Dennis Hall. Dennis, Mr. Hall. Mr. Hall. Kul. Jag gillar Anthology. Jag gillar Anthology. Nu ska vi se. Nu så. Tänk om vi idag drar en triplett nu, Dennis. Jag lovar, vi kommer göra det bara för det. Yes. Ja, se till när du är redo. Se till när du är redo för lite aktion. Då kör jag bara. Helt rätt. Nu, jag hade velat dra en Gordie Howe. En Gordie Howe hade varit kul. Eller ett Crosby-monster. Då kör vi. Lycka till Dennis Hall. Första kortet. Trevlig. Det är Ryan Callahan. Det är lite patch och lite smått och gott jerseys här och där. Ryan Callahan. Och nästa kort kommer ju du gilla skarpt, kan jag säga dig. Numrerad till 30. Johnny Busick. Boston legend. Om jag inte minns fel. Johnny Busick. Har jag fel? Gör jag bort mig? Nej då. Boston Bruins. Numrerat till 30. Grattis till den. Fortsätter vi med en lite mer enklare men riktigt snygg jersey på Henrik Sedin. Oj, jävlar. Henrik Sedin. Massive Materials. Åh jävlar. Saku
Koivu, full coverage. Med en riktig feting patch. Mr. Saku Koivu. Så tjock är den. De är till 49. Och auto. Det är på Griffin Reinhardt. Home and Native Land autograf. Griffin Reinhardt. Avslutar där med en Jonathan Drouin autograf. Klart godkänt tycker jag. Absolut. Hoppas du tycker samma. Dennis Hall lägger vi där. Så. Vad ska vi se? Jag fick ett PM som står på tur. Christian Johansson står näst i tur. Han vill ha en Millennium. Millennium Signature, ett styck. Sen kommer jag ta dig efter det, Christer. So, calm me down. Calm me down. Är du redo, Christian? Magiskt. Lycka till. Jag ser att du får en bonus direkt faktiskt. Det är lite rött här. Oh, wow, nice. 1000xare på Dominic Hasek. Millennium Ruby kallas den rackaren. Dominic Hasek. 538 av 1000. Och autografen är på Brian Campbell. Även en Buffalo, det är lite kul. Speciellt för dig som inte hejar på dem. Snyggt! Helt okej, hoppas jag du tycker att det var. Christian Johansson. Lägger vi den där så länge. Ville du ha basekorten? Tre stycken. Lägger de där. Och nu är det nog bara Krister kvar, va? Två stycken Millennium. Säg till när du är redo också, Krister. Så ska vi knäcka ram. Knäckidam. Redo, skriver han. Då kör vi. Lycka till, Christer.
I förra paketet var Steve Korea längst bak. Här är det Paul Korea som är längst bak. Spännande. Kom igen nu då. Ja då. Ville Peltonen. 1000xare. Ville Peltonen. Kom igen nu fokus. 226 av 1000. Guld auto på Oleg Tverdovski. En guld auto. Inte fel, inte. Snyggt. Bra start. Hoppas att den här är ännu ett snäpp vassare. Får faktiskt en, ja, Peter Bondra. Beautiful. Peter Bondra. 1000xare. Capitals legenden 656 av 1000. Och sen har vi en auto på Steve Rockin. Steve R-U-C-C-H-I-N. Det finns ingen som kan uttala det rätt i Sverige. Snyggt, trevligt. Det var bra, Christer. Insert here. Någon mer som vill plocka något? Innan vi stänger det igen och tar helg. Våga, våga, våga. Tack själv, Lasse. Alltid kul att ha dig här. Trevlig helg. Ja, Dennis. Take a chill pill. Take a chill pill. Vi ska se vad jag har i Anthology. Boston skulle jag leta efter. Ja, det fanns inte ett enda Boston-kort från den serien. Tyvärr. Ja, det var dåligt. Jag har säkert något annat att byta. Hej! Det ser ut som vi får nöja oss där då, gubbar. Mycket kul idag faktiskt. Riktigt fina kort i det stora breaken, måste jag säga. Riktigt trevligt. Många och bra autografer. Jag säger tack för mig. Hoppas att ni hade det roligt. Så ses vi på söndag blir det ju 24. Dagen innan lördag, vet du. Oj, oj, oj. Ja, ha det gott allihop. Bye, bye.